in honom i. Ja. Han stretade emot. Ja. Ja, men det som jag, mina första intryck då, det var de här djurarna och på sel. När man kom ut här och det var mycket snö, kolsvart var det ute. Mm. Och sen då i fönstren lyste julgranen och alla ljusen. Ja. Och man kom in då och det doftade från köksspisen då med alla dofter. Det var